Vi hade ju två Strindbergstavlor i studion här förra veckan. De såldes igår på Bukowskis. Packis, som vi ser där, och Inferno, som vi ser. Det blev ganska bra siffror. Packis, den lilla, såldes för 11,4 miljoner och Inferno 18,5. Du satt och följde det här på internet igår. Jag tyckte ändå att det borde ha blivit ännu dyrare och var livrädd för att det skulle trycka själv. Ja, ibland får jag så här tvång att jag måste gå in och bjuda. Och 18,5, då får man ju ta halva månadslönen. Det går ju direkt då. Nej, men jag var livrädd, så jag fick nästan hålla mig borta. Men vilka tavlor. Ganska billigt ändå. Jag tror att de har gjort ett klipp. Vad roligt för dem. Mm. Ja. Grattis till klippet.